välkomna till klippet där vi ska börja gästa hur alla låtar i Mello skulle låta. Hallå gänget! Underbart att se er! Eller vi ser er inte, men ni fattar vad vi menar. Emil är där. Daniel är där. Mm. Vi brukar göra parodier på Melodifestival-låtarna. Och sen förra året har vi också gjort så att vi gissar hur låtarna i deltävlingar kommer låta innan vi hört dem. Och till vår hjälp så har vi ju också vår lilla, lilla vän Fabian. Kom Fabian! Ja! Jag brukar presentera mig som att jag dyker upp lite här. Bara. Det är det jag gör liksom. Bidrag nummer ett. Klara Hammarström, Nobody. Nobody. Vänta nu. Vet du vem direkt det här? Hon är alltså en hästtjej. Född 2000. Hon är en ny artist i Mello. Hon har inte varit med förut. Mm. Hon är ung, så att hon kommer liksom in så här, be lite om ursäkt för att hon är där. Vem är jag? Jag är ingen att bry sig om. Jag är nobody. Så hon uppträder inte själv. Ja, tack, men nej. Vet du, det finns så många som gör det här bättre än vad jag skulle kunna göra. Så nej, nej. I tre minuter. Tror ni att det handlar om så här att hon träffar en kille och säger han en nobody? I'm a nobody, nobody, nobody. Ja, men är inte det fint? I'm a nobody. I'm a nobody to me and you need to be free. Men I'm a nobody and that's who I am. Nobody but I wanna find a man who's a nobody and just who I'm. Come on baby and be a nobody like me. Nobody and that's who I am. Nobody but I wanna find a man who's nobody. So come on baby. Be a nobody like me. Oh, nobody, and that's who I am. Nobody, but I wanna find a man who's. Det är ganska kul take faktiskt, att andra låtar är att man ska vara sig själv och den här låten är liksom, var ingen. Jag tror att det kommer bli en backlash snart. Man har hållit på så länge, var dig själv, gör din grej. Släpp det där. Var ingen. Det är också, det skulle kunna vara så här. Nobody, att ingen är med på det. En, två, tre, fyra. Nästa bidrag i andra deltävlingen är en känd karaktär. Det är Torsten Flink och låten heter Miraklernas tid. Oj, Torsten Flink, han var med något år tidigare. Vad hade han för låt då? Jag ryser, jag ryser. Just det. Jag ryser mig igen. Men jag har en annan teori. Ja. Och det är att det handlar om typ 50 000 år sedan. Mm. Ja. Jaha, det... förr i tiden. Big Bang. Ja, ja. Ja, förr i tiden fanns så mycket grejer. Från Big Bang till nu då. Det är kul. Vi gör en tidsresa. Det börjar väldigt långt tillbaka. Det blev Big Bang, som en liten ärta som exploderade och som sträckte sig universum ut över hela världen. Och det blev planeter och på planeterna skapades människor. Människorna kom att göra alla möjliga typer av mirakel så att de utstod det här. Miraklernas tid. Miraklernas tid är här. Och sen människan skapade alla möjliga typer av glassar och möbler och alla möjliga typer av dekorationer. Jävlar, smällde det! Miraklernas tid! Ja, men det var effektivt. Du hann ändå igenom Big Bang till nutid. Det kanske inte exakt så här det kommer att vara, men jag tror att han tvekar nog inte på att blanda in lite drama. Nej. I sitt nummer. Kanske att han pratar i någon fas i låten och sen så går han upp i en refräng igen och så är det den tiden vi har på jorden och allt som hänt. Det har ju varit ett himla mirakel att det blev så. Alltså, från en explosion blev det små maskar som kröp upp på land och allt typ av snubbet här. Vill ni att det här bidraget ska representera Sverige i Eurovision, då får ni kolla på Mello och rösta. Nu kör vi nästa bidrag. Nästa artist är Dotter med låten Bulletproof. Dotter? Dutter. Hon kanske, det kanske är felstavat. Dutter. Nej men Dutter, felstavat. Dotter. Hon är född 87, hon är lika gammal som jag. Men det står inte om hon är en liten, liten flicka. Jag tänker att det kan vara så att hon har fått en dotter, är en nybliven mamma. Och hon måste göra allting själv och samtidigt, hon är en superwoman, hon är bulletproof. Offättar bilen, allt på samma gång. För hon är bulletproof. Bulletproof, bulletproof baby. I have a bulletproof baby. Hon kanske har som påven, du vet, som har sån där glas. Kuvös. Vad heter sådana min kuvös? Ja, kuvös. Som är så skottsäker. Hon har vad är en kuvös? Nej, men vet, när man föds så har man en sån, ligger man i en sån glasmonter. Ja, den är som är skottsäker. Ja. Men jag tror att det är en vaggvisa. Ja, ja, det kan det vara. Somna in min dotter, du har haft en lång, lång dag.
Du har stått i kön på Coop och köpt bland var choklad. Vi har tvättat i maskiner, vi har putsat rent vår bil. Nu är det dags att somna in och sova en timme till. Du är ett spädbarn, men var lugn min lilla vän. Ingenting ska drabba dig, för din spjälsäng, den är bulletproof och trygg. Jag somna in, lilla dotter, jag ska alltid skydda dig. Och när jag inte kan det, får du förlita dig på skottsäkert glas. Så hon har installerat skottsäkra glas i hela i lägenheten där hon bor då. Tror att låten kommer låta så här? Tryck på kommentar, tryck på tummen upp, tryck på allt möjligt ni hittar. Och snabbt bara, ni har ju en turné va? Jag är MSK ut på turné, 18 städer. Mm, absolut, brödernanordberg.se finns att läsa om alla ställen, alla platser vi kommer till. Det finns biljetter kvar på de flesta ställen. Om ni har någon gång har skrattat åt något vi gjort, vare sig det är parodier eller sketch eller skojigheter, tycker ni ska gå på den föreställningen. Eller om ni vill dyka upp och bara skrika och skälla ut oss en gång för alla. Då finns det 18 tillfällen till detta. Informationen, brödernanordberg.se. Nästa bidrag är en gammal kär favorit, Mendes featuring Alvaro Estrella med låten Vamos Amigos. Vamos Amigos and I love you too. Men han, det brukar väl vara så här salsa rytm liksom. Vamos amigos, danasaninos, vamos amigos, undo. Jag heter Mendes och jag har en kompis Alvaro. Alvaro. Ja, just det. Jag är Alvaro. Alvaro. Baro. Han är bra och har. Men Baro, bro. Bärbro. Ja, kompis med bärbro. Mendes och Alvaro måste ju vara kompisar, annars hade de inte haft ett bidrag ihop ju. Nej. Vi ska nu framföra låten vi skrivit. Förklara. Det är svårt. Jag heter Mendes och jag har en kompis Alvaro. Vi ska nu framföra låten vi skrivit. Förklara. Förklara. Jag kommer sjunga refrängen och han kommer sjunga en vers. Jag kommer sjunga oktaven och han kommer sjunga en törn. Vamos amigos, vamos amigos, vamos amigos. Kom igen kompisar, rösta på oss. Linda Bengtzing med Alla mina sorger. Jag har bakåtslickat hår. Det lär vara såhär. Åh, alla mina sorger som borta. Nej, men jag tänker också att det kan vara väldigt ledsam låt. De går upp på scenen, släcks ner. Okay. Hon har på sig svart klänning, svart sorgeflor. Men så gråter hon i 3 minuter. Går av. Hon har aldrig gjort någon ballad. Nej, det är sant. Jag tror det är så här. Jag har ett problem. Att alla mina bunga grejer är jag ser. Jag har på mig tröja, du har kofta. Men nej, alltid en sån. Nej, men så här, alla mina sorger är som borta när jag startar upp mitt PS4. Jag tänkte också det, mitt PS3. Men det är rätt gammalt PS3, men hon är... Ja, men hon hänger inte med. På en, två! Alla mina sorger är som borta när jag startar upp mitt PS3. Jag sjunker ner i soffan, bara softa. Jag vet att det finns nyare modeller, men jag hänger inte med. För mina sorger är som borta när jag startar upp mitt PS3. Jag sjunker ner i soffan, bara softa. Jag vet att det finns nyare modeller, men i slutet så väljer jag att fortsätta och spela PS3. Oj! Det här. Jag tänkte lite dansbandsvib, men det är sant, hon är ju värmlänning. Tror att den går så. Tryck på kommentar. Näst sista bidraget från den här tävlingen är artisten Paul Ray med låten Talking in My Sleep. Pratar ni i sömnen? Jag tror du gör det. Jag har hört dig så prata i sömnen. Nej, jag pratar med dig. Ja, det är det jag gör. Klockan är 13:00. Upp nu. Nej. Taken in my sleep. Är det inte den då? Han drömmer om att han står på tak. Du vet, han har stått fel också. Nej. Ja, han kanske sover på det. Han ligger på scen så. Paul han, Ray. Han dras in på en kärra. Bara får det ligga en säng. I vilken Paul Ray ligger. De sträcker ner. Melodi nummer 3. Paul Ray, taken in my sleep. Paul Ray rullas in. Han ligger i täcket. Han kanske sover redan. Ja, men gör det. Då väcker han såhär. Paul Ray. De säger inte såhär. Paul Ray, det är dags för ditt bidrag nu. För han har somnat. Så han rullas ut. Exakt. Och så ligger han här så, men vad är han säger i sömnen, tänker du då? Skönt att sova. Vill jag lova. Det är en gåva. Att få sova ut. Skönt att sova. Det vill jag lova. Det är en gåva. Och nu är solen slut. Så.
Det är faktiskt en ganska kreativ tanke att ha en låt som är att han sover så bara liksom råkar sjunga emellan. Man är ju lite mer frispråkig när man sover, tänker jag. Men ibland säger man så här: ja, jag ska flytta bilen, Susanne. Ja, jag ska fylla i skilsmässopapper. Sista låten nu i den här deltävlingen är Anna Bergendahl med låten Kingdom Come. Kingdom Come. Kingdom Come. Kingdom Come. Kingdom Come. Donkey Kong. Tomten, jag vill ha en Donkey Kong. Kingdom Come. Är det någon slags kinesiskt? Kingdom Come. Det kanske är en så här tre små rätter på vietnamesiska eller någonting. Nej, ja. Nej, men Anna Bergendahl, hon var med förra året. I'll be the glorious queen. Ja, kingdom I'll be, come. Okay. I'll be a glorious queen, kingdom come. Ja, men du, kan det vara att hon, det kanske är så att hon friar till prins Harry, eller vad han heter. King, oh, nu ja, kommer kungariket. Att hon gör anspråk på tronen liksom, att hon, ja, ja, ja. Hon, här kommer jag är kungligheten, jag kommer bli en utmärkt drottning. Kom till mig, kungariket liksom. Ja, exakt. Kingdom come, kingdom come. I'll be a glorious queen. Kingdom come, kingdom come. Att Anna Bergendahls låt handlar om att hon vill få hela kungariket och gifta sig med prins Harry. Tryck på like, kommentar och alltihopa. Och skriv till Svensk Damtidning, för det här kommer bli en stor snackis om det är sant. Ja, tack för att du kollade. Följ oss på TikTok, följ oss på Instagram. Missa inte vår turné i vår. Kom på den, allihopa här nere. Hej! Hej då! Kingdom come, kingdom come.